Jajamän, då är det onsdag igen och då är det dags för onsdagskannan, det vet du ju. Nu har jag bara en öl idag, men det är bättre än ingen öl. Tyvärr så har jag inga hembryggda eller mikrobryggda på lager, men det är några på väg, så vi får se nästa vecka. Men idag ska vi i alla fall dricka en Ballast Point Sculpin IPA. Har fått tips där av Victor Bäckström. Tack så jättemycket för det. Den här även kostar 76 kronor liten. En solklar betyg på pris. Nästan som man får handska på sig för den är så jävla dyr. Smak. Oj. Jättebäsk. Har lite svårt för det. Finns viss sötma och fruktsmak där bakom allt det bäska, men jag vill ha en riktigt bäsk öl, då är den här som gäller alltså, men jag sätter en tvåa på den. Kan ha på potential. Oj. Ja, alltså den är bäsk som satan som sagt, och den är stark också, men den glider ändå ner bra tycker jag. Förvånad över det. Sätt en fyra där. Ses om en vecka. Skål, kanna på.